Nah, jag fick min sniper, Håll utkik bara. Jag håller utkik. De tittar, de skjuter granater, de där träffar, Åh! Oh! Han knockades! Han blev knockad, mannen! Ta sista, så skit, mannen, I believe. Han ligger knockad där. Åh ja, han kommer upp. Åh ja! Och du mannen, vad händer här? Ja, det är ruskigt mycket folk här alltså. Jag fick den. Ja, du fick den. jag bara hoppas inte han får den. Jag började scrolla i mina vapen som en galning bara för att hitta den. Nej, det var så alltså. Det är ett skott till den också. Jag var ingen bra. Jag måste hitta ett skott. Har du vapen eller? Ja, jag har vapen. Det är folk här i närheten. Ja, det är skott igen, Uppe på taket alltså. Ja, hur kommer vi upp dit då? Jag har bara 21 material. Alltså det är folk överallt. Uppe på taket här. Du, vänta, vi är så här. Kolla, vi slår oss in här. Vi har gjort den här tabben igen. Jag bygger trappan, säger det. Han är här! Oh, du man, jag fick fram fel vapen. Jag har shield till det. En i alla fall. Nice, man. Åh. Oh. Jag tror en till, alltså, Ja, de var ju hur många som helst. Men vem var som... Åh, du som byggde den här, Okej, okay. jag tror det var en fiend, alltså. Ligger en mini här. Tack. Vi är en snubbe framme, två pers kvar som är i huset där framme, tror jag. Höger eller vänster? Höger. East. Ja, precis, nej. Höger. Man tar ju kistan framme, eller? Han bygger sig upp på taket nu. Gör den? Ja, vänstersida. Ja, ah, snyggt. Han hade en chug, men jag tror det kan vara till här, så var beredd på honom. Jag sätter mig klunkar. Eller nej, Ranto, du behöver ha den alltså. Kom. Eller det är full skit, jag har bandage till dig. Ja, klunkar, ja det är bättre vi gör så. Ligga bort av honom. Men det är bara jobbigt när de hade liksom så här ett steg framåt och ett steg bakåt. Alltså varför kan jag inte... Alltså jag kan inte träffa, En stack ner igen. Ja, en är uppe i den blå lådan. Det är problemet när vi kommer att sätta på 45 personer. Ja, säkerligen. Sandwich är det blivit. En är taggad med hunting rifle. Äh, du, jag kan inte träffa någon alltså. Ja, döda han uppe. Snyggt. Jag kan inte träffa, men det skott jag träffade är döda. Det är skönt. Åh, han är låg, Inga problem. Jag röstar bara att pusha upp döda dem och sen så drar jag från snabbt igen. Agreed. Är du redo där? Ja då. Jag är med. Dra in en pump här och få dem båda på ett skott alltså. Nej, jag missade! Nice, mannen. Uff, de hade grejer! De hade grejer, alltså. De var redo alltså. Ja, okej, okay, nu tittar de. Ja. Och de hade porta fort med. Gled på en porta party alltså. Har det gått alltså, alla har det! Det är sjukt. Ska vi dra höger om berget då? Nej, det är två där. Ja, du får folk där, Låt dem pinna upp. Låt dem pinna upp på berget så kommer vi bakom va? Men vi borde inte köpa berget också, eller? Jag tänker vi springer på deras. Ja, okej. Det är vad du tycker. Du, sedda är vi döda, var det? Jo. Finns det här, hinner inte ta den. Jag har lite nades också ifall vi behöver langa lite party. Lite party. Älskar ju nades alltså. Ja, kul att man kan kasta dem så jävla fort nu. Åh, oh, ja, du mannen, där är bra läge. De har rockets och skit. Shit, jag trodde jag skulle HS'a. Det gjorde jag där istället. Snipp man. Åh, hey! Vad loot! Damsug. De har en board up fort med. Alltså, jag kan inte nice. Säga ordet. Du ser den hela lådan här framme, eller? Ja, jag gör det. På den, eller? Undrar om det är någon här. Nej, jag tar... Åh, du är fällan där, eller? Det var jobbigt. Det kommer nere vid trasiga huset, dock. Ja, oh, det är shotgun. Åh, oh, det är shotgun fight uppe. Dra in den. Åh, oh, snick! En knockad. Nej, död. En till var det. En till var det. Jag skickar in en till. Där, spolar där. Fick han. Nej, nice, han skadar mycket på mig sen. Får la lite bandage vi tar gärna. Jag har inte ett enda med, faktiskt. Ja, okej. Okay, hoppas det finns något här. Jag har två som kommer mot mig nu. Nej. Åh, oh, det är knas och det finns ingen med så här heller. Jag kommer. Är de ute i stormen eller? Ja, jag är det nu. Taggad. Supertaggad. Fick jag spåra?
Nice. Ja, kolla fittan och meds alltså. Kom igen. Varför? Jag är så låg. Mannen. Nu skojar, vänta, finns det något här ute eller? Vi... Är inte ens värt att springa ut där eller? Det är sex pers kvar, alltså kolla vårt hopp. Ämen va. Du ser ju droppet där framme eller? Ja, jag ser ju det, alltså medkit där i. Åh, jag kör man. Heja på mig. Jag håller tummarna. Det ligger galet med loot här borta med. Nej, bara skitsaker. Är det två stora sköldar. Oh. Akta. Jag ser. En snubbel bort där som rocket där. Jag vet inte om det är två eller. Åh, jag tror de sköt på honom. Vänta, droppen sköt du. Nice. Det har jag sett mig ett tag, så ser vi. Jag vet inte om de fightades borta. Jag vet inte vad det såg ut om de fightades alltså. Sköt inte mot dig då? Jo, det gjorde de. Sköt rocket. Ja. Men... Ja, den pushar nu. En snubbel ser. Jag bara fem rocket. Ja, de kommer båda. Jag ser ju inte dem heller. Jag träffar honom. Träffat hans polare 29 också. Precis, men precis close framme. Ja, oh, där inne. Han är en är klar, en är bredvid oss här. En nere, en uppe. Och det ligger meds där med. Nej, vi vill ha dem. Jag avslutar den här jäkla fighten snabbt så... Stormen kommer om 30 sekunder. Nej, vad jobbigt. Åh, den där var ju rått. Rocket at the face, jag såg inte ens alltså. Han är taggad då. Du ser inte. Åh nej, den tog! Jaha, den smällde på din vägg. Var det ni gjorde alltså? Ja, jag fattade inte det alltså. Nej, nu dödade man den. Eller? De kanske också healar. Pushar dem så är vi den nog döda. Så vi går in i huset eller? Nej, håll på. Åh, vänta, de skjuter på dem. De vet eller? Inte var vi är, jag tror inte. Nu hör de. Man, jag drar in i huset. Hoppa ner. Han är över oss. Ja, jag drar in i huset. De byggde där. En är knockad. Nej. Yeah boy! Va? Skojar du mannen? Vart är de? De är döda. Ja, de är på det fort längst upp i taket. Du ser dem där borta eller? Nej. Ja, du, stormen kommer. Åh, rip. Åh, varför hatar livet oss? Alltså det är nej, så... jag tror vi kört. Ja, jag tror eller? Det. Eller? Nej, jag tror det. Jag har 15 barrage. Jag har 15 barrage. Inga sköldar. Jag har en stor medkit. Åh, han hoppar ner. Alltså, det är bara hoppas att det är två personer. Jag bara sätter press. Det är så fall fight alltså. Och du ser han sätter det. Han sätter sig där i trädet. Jag skjuter ju rocket mot dem helt onödigt men. Ja men det sätter press. Då kanske de inte vågar pusha riktigt. Kom där med bandage alltså. Ah shit. Har de meningen eller? Nej. Och så har de zonen. Ja men alltså det är så typiskt. Ja det är så typiskt. Alltså det är så typiskt. Och en är taggad. Mad sniper. Nej, det är snyggt man. Det är viktigt. Och så har de granatgasser. De kommer inte fram. Bra. Alltså... Oh, det är nära att han taggar mig. Hur mycket rockets har du mannen? Jag har bara 8 stycken. Okej. Okay. HSR. Åh, 28 pen. Jag hade från hade vi topp eller? Frontorna nå, nej. Nej, jag fick min sniper, Håll utkik bara. Jag håller utkik. De tittar, de skjuter granater, de där träffar. Det kommer till. Åh, nej. Åh, hur mycket granater har de? Alltså, nej. Det är så typiskt. Varför träffade inte deras granater innan? Varför ska de träffa nu? Åh! Han knockades! Han blev knockad, mannen! Ta honom! Ta sista, så skit! Där har mannen. Han är knockad, han är... Åh, han spolar! Mannen, I believe! Han ligger knockad där. Åh ja, han kommer upp på... Åh ja! Mannen, han gillar! Hey, boys! What the hell? Jävla mycket! Alltså, raketen gick emellan de två, den översta och den understa. Jäkla vad sjuk! Vi skulle inte vunnit den matchen. Alltså de får skylla sig själva att de pushar. De får skylla, de är såhär. Nej, det är GG i chatten, folk spammar. Jag tror minst i rimlar GG. Shit, vad sjukt.